Det finns oerhört mycket träd i Sverige. Jag skulle tippa att det finns väl över 1000 stycken. 87 miljarder träd finns det i Sverige. 80. Ja. Ja, myror. Trädet håller på med något som heter fotosyntes. Det här har en gång varit ett träd. Vill du följa med och se hur det går till? Här styr de hela maskinen. Men kommer inte träden att ta slut? Varje gång man tar ner ett träd så planterar man två nya. Bästa skogen alltså!